Hej, Mats Levén här. Jag har satt in en slant till PopAid och hoppas att ni har möjlighet att göra detsamma. Det är ett otroligt initiativ av Popskolan och PopAid och de förtjänar allt stöd de kan få. Hoppas ni får njuta av en härlig konsert och hoppas förstås att ni får en riktigt god jul också. Hej då.